Alles geil, ey. Det gick av. Oh my god. Oh my god. Wow. Oh my god. Fuck. Det var en fasit stressande. Fasit stressande. Ja. Det är så fucking gammal. Jag vet. Oh my god, karma. Jag vet, men om vi var så längst uppe. Oh my god, Peter, vi är så högt uppe. Minns detta mer skeri händer än dig. Jaha. Ja. Nej, men jag bremsar mig bara i bilen nu. Ja. Jag är fästast här. Fuck. Vad är det där gavar? Ja. Jag tänkte bara att foten är fästast. Han är bara fästast. Það var ógæslega gaman sko. Þetta var fucking gaman. Þetta var alveg þess fyrir þig. Hefur þetta? Er töp að hún týndi þeim? Það var ekki ára að greitt um og stöð. Þetta var fucking gaman.